Och du vet ungefär hur det här funkar. Du ska berätta för oss om vilken roll biogasen spelar i avfallshanteringen i Sverige. Hoppas vi. Jajamän, ja, det är planen. Jag hoppas att ni upplever det så också när jag har gjort färdigt min presentation. Jag tycker du gjorde en väldigt bra intro där, för att det var ju i Sverige, precis som du sa, så var det ju i avfallsbranschen som det drog igång. Mm. Så känner jag väl lite att vi lämnar över stafettpinnen lite till andra aktörer också, vilket ju är jättebra. Mm. Men vi börjar i den änden. God morgon allesammans. Och varmt välkomna till det här passet där jag ska prata om biogasens roll i svensk avfallshantering. Jag heter som sagt Caroline Steinvig, jobbar på Avfall Sverige och har haft förmånen att göra det sedan 2014. Så det har blivit några år nu. Men då tar vi och kör igång. Det är ju ingen jättelång presentation, utan vi hoppas ju hålla tempo och hålla er inspirerade och vakna under hela sessionen. Men lite kort tänkte jag ändå börja med en presentation av Avfall Sverige, vilka vi är. Och så introducera er till svensk avfallshantering och lite grann sätta perspektivet för biologisk återvinning och att ta hand om bioavfallet och då själva biogassystemet och den rollen som det spelar. Därefter tänkte jag kort prata om drivkrafterna. Varför kanske det var avfallsbranschen som allting började och där vi tog de första stegen. Och efter det så kommer vi in på då det här fantastiska biogassystemet. Det är ju en anläggning, men det är två otroligt bra produkter som kommer ur denna anläggning. Och då skulle jag faktiskt vilja ägna några minuter åt den produkten som kanske inte alltid lyfts fram i första rummet, nämligen biogödseln. Och så avrundar vi med en liten utblick in i framtiden. Sådär, men först, Avfall Sverige, vilka är vi? Jo, vi är kommunernas branschorganisation inom avfallshantering. Det vill säga vi företräder alla Sveriges kommuner och stöttar dem i det ansvar som de har för allt avfall som faller under det kommunala ansvaret. Jag är inte riktigt vaken här, märker jag. Det finns ju ett lagstadgat sådant ansvar, så kommunen kommer inte undan utan de måste hantera det avfall som faller under deras ansvar. Vi har ungefär 400 medlemmar, de flesta är ju då såklart kommuner, men vi har också privata företag som kan vara associerade medlemmar hos oss. Och hos oss, ja, själva kansliet av Sveriges kansli är vi 19 stycken som jobbar i dagsläget. 17 av oss sitter här i Malmö och så har vi ett litet lokalkontor i Stockholm med två personer. Och av Sverige som organisation, vi verkar för en miljöriktig hållbar avfallshantering utifrån det samhällsansvaret som ligger på kommunerna. Det betyder alltså att vi ska ju jobba enligt avfallstrappan och då självklart i första hand förebygga avfall. Vi ska ju generera så lite avfall det bara någonsin går. Det är ju såklart det bästa för miljön. Men det avfall som ändå uppstår ska vi hantera på ett så bra sätt som möjligt och så långt det går göra till nya resurser i den cirkulära ekonomin. Så det är det vi jobbar för. Svensk avfallshantering då? Hur ser det ut? Vad pratar vi om för volymer och hur hanterar vi detta? Nu hoppas jag ni är vakna, för här kommer en bild med ganska mycket information. Jag ska inte gå igenom den i sin helhet, utan jag lämnar till er sen i efterhand att grotta ner er i de här snygga flödesstaplarna, eller vad man ska kalla det. Men om man tittar på det som faller under kommunalt ansvar, hushållsavfallet, så producerade vi 2019, det är ju de senaste siffrorna, eller producerade låter så tråkigt, det genererades nästan 5 miljoner, eller snarare 4,8 miljoner ton hushållsavfall, vilket då innebär, om man slutar på alla vi som bor i Sverige, att det är 467 kilo per person. Det är enormt mycket avfall vi genererar. Det ligger lite under EU-snittet, det är ju trevligt. Man ska dock ta det med en nypa salt. Det är väldigt svårt att jämföra avfallsmängden mellan olika länder, för vi räknar på lite olika sätt och har lite olika definition. Men så här ser det ut, nästan 5 miljoner ton hushållsavfall. Största delen, ni ser den blåa pilen längst ner, är energiåtervinning, det vill säga förbränning av avfall där vi får el och värme. Det är 50% av allt avfall behandlas på det sättet. Ungefär 35% materialåtervinns. Mindre än 1% deponeras. Det är vi nog världsbäst, tror jag. Eller i alla fall inom EU. Bäst, lägst siffra.
Och så har vi då det som jag tänker fokusera på, den biologiska återvinningen, där vi antingen rötar eller komposterar. Då är det framförallt matavfall och trädgårdsavfall. Så det är den här lilla stapeln. 14% av hushållsavfallet i Sverige behandlas biologiskt. Och den delen av det biologiska som jag tänker prata om är ju såklart då rötningen. Avfallstrappan nämnde jag inledningsvis. Det är ju vår ledstjärna. Det är så vi ska jobba för att i första hand förebygga avfall. Men sedan då i nedåtgående ordning återanvända. Second hand och liknande. Materialåtervinna, energiåtervinna och allra sist deponera. Och biogasen, det är ju som ni känner till väldigt väl vid det här laget. En form av förnybar energi. Vi krämar ur all den energi som finns i till exempel matavfall, och då gör vi en form av energiåtervinning. Men vill vi klättra uppåt i den här trappan och ta ett steg upp, så är det faktiskt materialåtervinning av näringsämnen, alltså cirkulering av växtnäringen, som klassas som materialåtervinning. Så de här två hänger ju ihop och utgör helt enkelt olika steg i den här trappan. Innan vi går framåt och blickar framåt och på drivkrafterna, så skulle jag vilja ta ett steg bakåt. Backar vi bandet till 2007, så såg det ut så här när det gällde behandling av matavfall. Då hade vi ganska många komposteringsanläggningar. Då pratade jag stora centrala komposteringsanläggningar som behandlade ganska mycket matavfall. Och så hade vi 15 biogasanläggningar, samrötningsanläggningar, som behandlade inte jättemycket matavfall. Sen har det skett någonting här, och det är det jag snart ska prata om. Det har varit en otrolig utveckling och resa, och idag har vi nästan ingen kompostering överhuvudtaget av matavfall, utan allt matavfall har slussats över till de här mer tekniskt utvecklade samrötningsanläggningarna. De har nästan fördubblats i antal under den här tiden och behandlar sex gånger mer, eller vad det blir, ton matavfall. De här siffrorna inkluderar inte matavfall som behandlas, alltså rötas på avloppsreningsverk. Kan vara bra med sig. Så vilken resa vi har gjort, och varför har vi då gjort den, kan man ju fråga sig. Vad är drivkrafterna bakom den här utvecklingen? För det vill jag ju säga att det är givetvis inte dåligt att kompostera. Men i en komposteringsprocess så får du visserligen möjlighet att återanvända växtnäringen. Du förlorar såklart en hel del kväve, men du har möjlighet att återanvända växtnäringen. Men du har ju inte möjligheten att utvinna energin. Så i mitt tycke är biogasen, den slår liksom komposteringen eftersom det kommer till att det är två produkter du kan plocka ut. Men drivkraften bakom denna resa vi har gjort är, skulle jag vilja säga, till största del beror på att Sveriges regering och riksdag för många, många år sedan, jag tror det var 2004, för första gången instiftade eller beslutade om ett etappmål för matavfall. Helt enkelt en tydlig riktning. Vad ska vi göra med matavfallet som uppstår på olika håll? Det här etappmålet har reviderats ett antal gånger, och nu allra senast, helt rykande färskt från mitten av januari, så lyder etappmålet att senast år 2023 ska minst 75% av matavfallet från hushåll, storkök, butiker och restauranger sorteras ut och behandlas biologiskt, att växtnäring och biogas tas tillvara. 75% är en rejäl höjning mot det som då gällde fram till 2020. Där var det 50% som skulle sorteras ut, varav 40% skulle återvinnas så att energi och växtnäring tas tillvara. Det är inte helt klarlagt hur man ska tolka det här målet, men Avfall Sverige har i samråd med Naturvårdsverket, vi tror att man ska tolka det att det här är ett återvinningsmål. Alltså att inte att man ska sitta på 75% insamling, utan 75% återvinning av växtnäring och energi i matavfallet. Det betyder att vi måste bli jätteduktiga, och vi måste samla in kanske mot 90-95% av allt matavfall. Eftersom det sker förluster i systemet, gör det i alla återvinningssystem. Så det här känns som en rejäl höjning, och det känns som en ordentlig utstakning mot vart vi ska. Tidigare har man skrivit om energi, men nu pekar man faktiskt ut biogas i det här etappmålet. Så vi har en stark drivkraft på plats här hemma i Sverige, men vi har också kanske en
ännu större drivkraft på gång utifrån från Europahåll. I EU-sammanhang så jobbar man ju såklart cirkulär ekonomi, reviderar avfallsdirektiv, avfallspaket. Och ett kommande krav som kommer börja gälla 2023 är att det kommer ett EU-krav för att allt biologiskt avfall ska jag säga är det korrekta namnet. Det vill säga inte bara matavfall från hushåll, storkök, butiker och restauranger, utan vi pratar livsmedelsindustrier, vi pratar även trädgårdsavfall, parkavfall och så vidare. Så allt biologiskt avfall ska sorteras ut, det ska vara källsorterat, det ska antingen behandlas vid källa i form av lokal lösning eller samlas in och då nyttogöras genom biologisk återvinning. Så vi har ett kommande krav som kommer driva enormt mot att mer substrat kommer tillgängliggöras för biogasproduktion. Och hur går det för oss? Ja, men det går faktiskt jättebra. Vi är inte i närheten av det här etappmålet, men vi är på väg dit. Under 2019 ökade insamlingen av matavfall med hela 7%. 82% av Sveriges kommuner samlar idag in matavfall i någon utsträckning. Väldigt få gör det till 100%. Men många är igång. Och de bygger ut hela tiden. Och pratar vi ton matavfall som behandlades biologiskt. Det vill säga i en central komposteringsanläggning. I en samrötningsanläggning. Eller vid reningsverk. Så var vi uppe i 390 000 ton 2019. Men det handlar inte bara om återvinning av energi och näring. Jag skulle vilja säga att källsortering av matavfall har faktiskt också många andra mervärden som man inte tänker på, som är lite svårare att sätta fingret på. Det man ser i olika studier är att när man inför källsortering av matavfall så får man faktiskt en bättre sortering av alla avfallslag. Vi blir bättre på att sortera våra förpackningar, vi blir mer noggranna med restavfallet och det i sin tur leder till minskade avfallsmängder. Man blir generellt mer medveten om sitt avfall. Så att införa källsortering av matavfall är inte bara ett sätt att kräma ur mer biogas och biogödsel. Det är faktiskt ett sätt att få en mer hållbar avfallshantering. Och det skulle jag vilja säga, knyta an till det Mats sa inledningsvis, att det här etappmålet har varit otroligt drivande och att de här mervärdena också kommer från källsortering av matavfall, skulle jag vilja säga att det blir som en drivkraft eller en slags fundament och en drivkraft för hela biogassystemet i Sverige. Etappmålet gjorde att kommunerna var tidigt ute på banan, byggde biogasanläggningar, lag grunden. Och sen i takt med utvecklingen, givetvis är det fortfarande kommunerna väldigt aktiva. Men vi ser också att privata aktörer kommer in och tar över stafettpinnen och kompletterar och utvecklar systemet. Men allt började med matavfall. Kort om det här, en anläggning, två produkter. Jag tycker det är poetiskt sagt. Vi har ju den här magiska, fantastiska fabriken, biogasanläggningen. Till antalet, i alla fall 2019, så var de 36 stycken. 23 av dessa producerade certifierad biogödsel. Jag kommer tillbaka kort om vad det innebär. De är inte så många, 36 stycken som sagt, men står för nästan hälften av all biogasproduktion i Sverige. Det är ganska imponerande. Och levererade nästan 2 miljoner ton biogödsel, varav det mesta var certifierat. Vad innebär certifierad biogödsel då? Jo, i Sverige har vi inget regelverk, alltså ingen lagstiftning för rötrest från de här biogasanläggningarna, alltså det vi kallar biogödsel. Det finns ju ett regelverk för slam, hur mycket metaller det får innehålla, hur mycket man får sprida och så vidare. Men det gäller inte för biogödsel. Det fanns alltså en liten lucka, ett hålrum här, där det var svårt att tydliggöra för lantbrukarna, vad är det här för produkt? Och visa att det här är en säker produkt. Och därför så tog kommunerna initiativ på 90-talet att starta det här certifieringssystemet. Det sjösattes 1999 och det är också anledningen varför att Sverige står som ägare till det. Det är ett certifieringssystem som leder fram till en produktcertifiering. Det vill säga det är krav på slutprodukten, men det är också krav på processen längs med hela vägen vad man ska uppfylla och så vidare. Reglerna bestäms inte av Avfall Sverige utan det är en oberoende styrgrupp. Avfall Sverige representerar den, men där finns också representanter från livsmedelssidan, forskare, branschorganisationer och så vidare som hjälper till att, eller som beslutar om och utvecklar systemet.
Och RISE är då de som utfärdar själva certifikaten och kontrollerar. Vi utgår från en positiv lista med godkända substratkategorier. Så allt som stoppas in i de här anläggningarna som producerar certifierad biogödsel måste komma från foder- eller livsmedelskedjan. Vi godkänner inte substrat från VA-sektorn. Och det här systemet innehåller då som sagt gränsvärden för metaller, för synliga föroreningar som till exempel plast och hygienkrav. Så att lantbrukaren ska känna sig säker. Det här systemet har varit oerhört viktigt för att bygga förtroende för biogödsel. Och resultaten, nu blir det mycket siffror här och jag förväntar mig inte att ni ska att ta in det här och känna exakt att ni förstår det. Men det kan vara bra att ha som så här, minnesunderlag till framtiden. Men det här certifieringssystemet levererade i alla fall 2019 1,4 miljoner ton certifierad biogödsel. Allt användes av gödselmedel. Det var alltså allt som gick tillbaka till lantbruket som gödselmedel för produktion av nytt livsmedel. Lite data där på hur många ton växtnäring. Säger kanske inte så mycket. Det handlar ju då om kväve, totalkväve, ammoniumkväve, fosfor och kalium. Men tittar vi på det, vad det här motsvarar så kan vi jämföra det med att mängden fosfor som återfördes motsvarar ungefär 7% av den fosfor vi importerade i mineralgödsel och kalium ungefär 11%. Kan tyckas lite, men med tanke på att vi importerar 100% av all mineralgödsel vi använder i Sverige så är varje steg mot en mer inhemsk, säker livsmedelsproduktion och gödselmedelsproduktion väldigt välkomna steg. Och inte minst, ungefär en tredjedel av all biogödsel eller av den certifierade biogödseln under 2019 var godkänd för användning inom ekologisk odling. Jätteviktigt gödselmedel för att den marknaden ska kunna växa. Så blickar vi framåt. Vad har vi där långt in i framtiden? Jo, men jag skulle vilja återkoppla och säga att det här matavfallsmålet eller etappmålet, det har varit en av de absolut viktigaste faktorerna för att få igång en biogasutveckling i Sverige. Men ur avfallsperspektivet, det är ju ändå det jag ska prata om, så är egentligen biogödseln huvudprodukt. Vi pratar ofta om biogödsel som en biprodukt till biogasen. Men jag vill lyfta att det kan i många perspektiv faktiskt vara huvudprodukten och anledningen till att vi gör som vi gör. Biogödsel har en avgörande del i den cirkulära ekonomin, givetvis biogas också. Men jag vill ändå lyfta att vi inte ska glömma bort biogödsel. Det är en mycket viktig pusselbit om vi ska kunna öka odlingen av ekologiska livsmedel så som vi har mål på området. Det kommer, biogödsel och kompost kommer få en väldigt viktig roll i kommande EU-strategi kring vår mark, vår odlingsmark. EU Soil Strategy som är i sin linda. Vi har pratat lite grann om markkol har jag hört och andra egenskaper och där kommer biogödsel in som en jätteviktig pusselbit. Och så har vi också lite andra tankar, eller beslutsfattares dokument, till exempel handlingsplanen cirkulär ekonomi som kom i januari, så pratas om kvotplikt på återvunnen växtnäring och där ser vi absolut att biogödsel kan komma att ha en roll. Men som avslutning på denna presentation, vi har en grund, avfallssektorn har varit en grund för biogassystemets utveckling och vi har drivkrafter för ett nytt etappmål och vi har krav från EU som verkligen kommer möjliggöra mycket mer substrat som ska kunna rötas och bli biogas och biogödsel. Så vi har en riktig push från våra beslutsfattare, en tydlig riktning om vad vi ska göra. Men det som oroar mig lite grann är, har vi en lika tydlig pull på andra sidan? Vem ansvarar för marknaden för de här produkterna? Kommer det verkligen finnas ett behov kommer finnas, men kommer det verkligen finnas kunder för all den här biogasen och för biogödsel som vi ser framöver? Jag hoppas ju verkligen det, men jag tycker att beslutar man i ena änden om att vi ska göra på ett visst sätt så är det också viktigt att man följer upp och möjliggör att marknaden ska finnas i andra änden. Så med de orden vill jag avsluta min presentation och tacka så jättemycket. Tack Caroline, det var väl ett jättebra medskick till kanske eftermiddagens diskussion där vi ska liksom försöka sy ihop policyområdet och alltihopa. Jag tycker att, jag behöver ju inte rekapitulera din föreläsning, men jag tycker det är roligt med någon som säger att det kanske är biogödseln som är huvudprodukt. Och jag tycker också det är också så här roligt att tänka att ja, men
bara av att vi börjar sortera ut matavfallet så får vi massa andra effekter. Jag tycker det är sånt som inte är helt självklart när man liksom, men som vi ändå har lärt oss att uppstå. Jag funderar bara på, jag har liksom bara en liten fundering. Det är väl att fortfarande hamnar ju en hel del matavfall i det här restavfallspåsarna. Är det någonting som kanske går till, som fortfarande går till förbränning, och då får vi ju inte den här näringsåterföringen alltihop. Jobbar ni aktivt med den frågan, eller hur liksom löser man, hur kan vi bli ännu bättre där? Jo, men det gör vi. Eller, ja, inte Avfall Sveriges kansli kanske då, men medlemmarna såklart, kommunerna jobbar väldigt aktivt med att höja medvetenheten om vikten av sortering, försöka göra det så enkelt som möjligt, man jobbar jättemycket med kommunikation. Men här har vi lärt oss den hårda vägen att kommunikation är ongoing. Det får du aldrig sluta med. Det är vissa kommuner som man gjorde jättemycket kommunikation när man införde sin insamling, och sen låter man det gå 10 år utan att man informerar kontinuerligt, och det blir katastrof i sorteringen. Jag tror vi har kanske lite kort minne, vi människor. Så kontinuerlig information och försöka göra det så enkelt som möjligt det bara går. Jag tror på det. Det måste vara superenkelt. Hur man ska göra. Tack för jättebra medskick, Caroline. Tack för din presentation här idag. Hoppas du fortsätter att följa oss. Vi ska gå över till nästa talare. Jättebra. Tack så mycket.